Känner jag sig tillbaka med en ny video. Vi ska göra en video som jag brukar göra inför NHL-släppen varje år jag gjort nu. I alla fall, det blir tredje året i rad i alla fall. Som vi ska simulera en hel SHL-säsong. Jag har laddat ner de senaste truppuppdateringarna. Och så ska vi simulera en hel säsong av SHL och kolla vem tror NHL 24 blir den här gången. Vinner SHL i år. Kom ihåg, NHL 22, då var det Leksand som vann. NHL 23, då var det Skellefteå som vann. Den har ju haft fel två år i rad om man säger så. Vi har valt att köra med alla, så vi styr alla lagen här. Och sen ska jag väl, vi har de nyaste truppuppdateringarna. Jag har också fixat lite, jag har inte fixat någonting med overall sen eller någonting sånt där. Jag har bara fixat så vissa spelare som spelade i SHL förra året, som spelade i AHL i år, de var fortfarande med i trupperna. Det orkade EA inte ändra, så det är ändrat själv. Så till exempel var typ Leksand hade Liam Bischel, vet jag. Heinemann hade de också. De hade, vad var det mer, Oskarshamn hade Schmeichel. Örebro hade Leo Karlsson. Lite sådär. De har jag ändrat, så det ska vara de nyaste uppdateringarna. Timrå har liksom, vad heter den grabben då? De har inte ens bästa kedjorna. De har Ju Levi. Även fast han är på kortigt kontrakt, så får han ändå vara där den här säsongen. Men vi ska simulera alltså hela säsongen och se helt enkelt vem vinner SHL enligt NHL 24. Vi drar väl igång och simulerar igenom egentligen hela säsongen. Jag tog bästa kedjor i alla lagen, så alla ska ha sina bästa kedjor. Men vi drar väl igenom och simulerar hela säsongen nu. Och sen har jag inte stängt av skador. Julan skadad dock, det är realistiskt. Så där, och då fortsätter vi. Jag har stängt av skadorna bara för att det kommer bli extremt mycket skador när man styr i 14 lagen. Men så vi stänger av dem bara så det blir mycket enklare. Så alla har sina bästa trupper oavsett skador. Så kör vi väl på då. Det borde väl gå ganska fort det här. Vi får väl se, det är alltid lite spännande att se det här. Men de har ju haft fel två år i rad nu. Det var Leksand 2022, NHL 22 och NHL 23, då var det Skellefteå som vann. Så det är två raka missar där. Men vem vet, i år kanske är året. Men ja, det ser ut som att vi följer Timrå här. De ligger på en 50 plats. Ska vi se tabellen också. Poängligan kan vi också kolla in lite snabbt. Får se hur realistiskt det är. Där har vi i alla fall säsongen då. Det är stopp på simuleringen där. Och sen kör vi väl. Det ser ut som att vi går väl in i poängligan. Vi kollar in poängligan först då. Får se, vi går, tar hela ligan. Är vi på slutspel nu? Det verkar som vi är det då. Fortfarande samma glitch. Man måste gå in där i grupp och sen där. Det var samma som förra året då. Det är som man känner igen sig i alla fall. Hela ligan, vem vinner poängligan? Oskar Möller, han spelar fortfarande i Skellefteå. Så han fick man med, tyckte jag ändå. Kalle Kossila, han är där uppe också. Okej. Karlqvist är där uppe, Tömmenäs. Alltså det är väl ändå ganska realistiskt. Niederbach, 43 poäng. En jäkla dunder säsong på han alltså. Sellari Kempe, ja. Så det blir helt okej. Vi kollar in på eller slutspelet. Modo vinner alltså. Det var som fasen. Modo. Ja. Vem vet. De går ju bra i år. Så i början i alla fall. Det har ju bara gått några matcher när jag spelar in den här videon. Men 88 poäng på Modo. Tackar nog inte dem nej till. Sist kommer. Ja just det. Jag tror att alla gick till slutspel. Men det är bara för att jag styr dem. Rögle kommer sist alltså. HV, Linköping, Leksand är de lagen som missar slutspelet. Okej. Vi kör väl in det här lilla play-innen då. Vi följer väl Timrå då. Vi simulerar de här ganska fort igen ändå. Men Timrå vinner första matchen. Det är tidsförlust. Det är bäst av 7 verkar det väl vara. Om det får väl vara. 2-1 till Timrå. Det är 3-1 till Timrå. De kan slå ut Frölunda just nu. Det gör de inte. Det är 3-2. Slår de ut dem nu? Det gör de inte. Det blir en game 7. Och där är det. Får vi se. De går vidare. Timrå går vidare alltså till en kvart. Vi går in och kollar in slutspelsrädet nu då. Ska vi se vilka som är vidare alltså. Timrå slog ut för Rölunda och Oskarshamn slog ut Luleå alltså. Okej, och nu har vi Växjö mot Malmö. Vi har Skellefteå och Timrå.
Färjestad Örebro redan börjat där, 1-0. Modo Oskarshamn, okej. Då fortsätter vi, byter lag, vi byter till Modo eftersom de vann hela jäkla ligan tydligen. De förlorar första matchen med 1-0 mot Oskarshamn. Tar andra matchen, 1-1 i matcher där, vi fortsätter simulera, 2-1 till Oskarshamn alltså. 2-2, det är jämnt, det är väldigt jämnt. Bernhard leder poängligan, det är 3-2 till Oskarshamn. Ska Oskarshamn slå ut Modo som vann grundserien? Det gör de! Ja, det gör de faktiskt. Damn, det gör de. Vi byter lag till Malmö, gick väl vidare till slut, men de har också redan åkt ut. Okej, vilka har inte åkt ut här då? Skellefteå och Timrå lever, vi byter över till Timrå då. De leder, där leder alltså Skellefteå 3-2 i matcher. Vi simulerar nästa dag och det är Skellefteå går vidare alltså. Okej, så det är Skellefteå mot Oskarshamn, Färjestad mot Växjö i semifinalerna. Okej, det hade ju varit någonting. Det hade varit någonting. Vi går följer simulerar väl på då. Vi simulerar på, vi byter till Skellefteå då. Ska vi se. Det är verkar vara Oskar Möller som dominerar för dem i alla fall. Vi fortsätter, de vinner första matchen. Andra matchen, där vinner de 2-0 i matchserien just nu. Vi ser att det är 3-0 i matchserien. Och i andra serien är det 2-0 till Färjestad mot Växjö. Det är, ska det bli en 4-0 till Skellefteå? Det blir det inte. 3-1 och det står 3, vad står det i andra matchen? 3-1 till Färjestad också. Ska de gå vidare? Där går faktiskt Skellefteå till final. Alltså vi byter över till Färjestad då. Ska vi hitta dem då? Där har vi dem. De leder alltså 3-1 i matcher tror jag det var, va? Det är det. Så vi simulerar. De kan gå till final de också. Det gör de inte. 3-2 i matchserien. Och vi simulerar nästa match. Det är. Där går de vidare. Där har vi det. En SM-final mellan Färjestad och Skellefteå alltså. Ja, det känns ändå ganska realistiskt måste jag säga. Känns som att det verkligen skulle kunna hända. Nygård verkar leda poängligan för Färjestad. 14 pinnar har han gjort. Tomasek 12. Vi byter över till Skellefteå. Vem leder poängligan för dem? Det är Möller. Det är Möller som dominerar där alltså. Ja, men där har vi. Vi går väl in och kollar in nu finalserien lite noggrann. Vi simulerar så här. Går in och kollar. Och sen kör vi på då. Vi skippar första perioden. Det är 1-0 till Färjestad. Vi skippar andra perioden. Det är fortsatt 1-0 och tredje sista. Och de vänder. De vänder. Oskar Möller sätter dit den. Stenman sätter dit 2-1. Och det är 2-1. Vinst till Skellefteå. Vänder och vinner alltså första matchen i finalserien. Singlar vidare. 1-0 till Skellefteå. Vi fortsätter. Första perioden. 1-0 Skellefteå. Andra perioden, 1-0 fortsatt. Och tredje perioden, det är fortsatt 1-0. Det är målsnålt i finalen alltså, goddamn. Målsnålt, men 2-0 till Skellefteå. Ska de vinna? De vann ju förra året som jag sa. På NHL 23, då vann, var det Skellefteå som vann simuleringen för mig. Ska de vinna i år igen alltså? Tredje matchen, det är 1-0 Färjestad. Andra perioden, 2-1, de vänder, hugg Möller, sätter dit den. Och tredje perioden, där är det, oj, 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 det är målkalas, där smäller det till. Det är 3-6 till Färjestad. Och det är reducerat i matchserien, 2-1 till Skellefteå nu bara. Fortsätter på fjärde matchen då. Skippa första perren och det är 1-0 till Färjestad. Andra perioden, fortsatt ledning Färjestad och det är utjämnat. 2-2 i matcher, Färjestad vinner fjärde matchen. Ska vi se då, vi fortsätter in i femte matchen nu då. Nu då. Då ska det bli första perioden. Det är jämnt, det är 2-0 Skellefteå. Det är andra perioden, det är 3-1. Och tredje perioden, där vänder de vänder inte, de håller ledningen. 4-2, det är 3-2 i matcher och Skellefteå kan vinna pokalen. De kan vinna SM-guldet. Vi kör då. Där kan de vinna alltså. Vi går in och kollar om det blir så i slutet. Om leder första perioden 0-0. Andra perioden 0-0 där också alltså. Okej. Okay. Ska det bli något mål den här matchen då? Färjestad leder. De leder i alla fall
skotten, men powerplay Färjestad och det blir inget mål alls. Alltså, okej, ska det bli något mål här eller? Det, vi går in och kollar, vem vet, det kanske blir mål i sista minuten. Vi hoppar in här då, jag har valt ingen sida, så det är verkligen bottarna mot bottarna nu. Det står 0-0, tredje perioden och... det är nästa mål. Men vad hände? Klubban gick av, eller vad hände ens? Klubban gick av, blåste de av för det? Jag vet inte ens vad som hände. Klubban gick av, vi får se i alla fall. Det ska också en till grej som jag kom på nu alltså. Förra året när man körde en sån här och något lag blev vinnare, då fick man inte se dem lyfta någon pokal, ingenting. Det blev bara matchen blev bruten direkt. Det kommer jag ihåg. Det är nära mål där. Så det ska bli spännande att se om de har fixat den buggen eller om den är fortfarande är kvar i NHL 24. Jag skulle inte förvåna mig om det bara, så fort om det blir Skellefteå som vinner den här matchen, så bara bryts det direkt och man får inte se något firande, ingenting, och det bara backa bak till menyerna. Vi får se, men det står 3-2 i matchen här i alla fall. Eller 3-2 i matchserien. Så vinner de den här och det är full tryck alltså, men de lyckas få ut pucken. Här kommer Skellefteå, det är nära, det är väldigt nära, det är 25 sekunder kvar, det verkar som det ska bli overtime, eller? Här kommer Nygård, passar över till Nygren, full rulle längs kanten, passar in Nilsson, Olsson tar pucken, oj, Möller kommer nu, skyttekungen i slutspelet, chippar ner den på något jäkla sätt i hörnet. 5 sekunder kvar, får med ett sista skott, Pudas över till Olsson, sista skott, oh! Det är ingen rimlig övertid. Vi fortsätter väl in i övertiden. Ett mål är det bara som gäller nu då. 0-0 alltså, det ser man inte ofta i hockey. Men 3-2 i matchserien. Färjestad behöver verkligen ett mål här. Om de ska hålla Jojo, det är nära. Det är en bra räddning av Körelsen. Om de ska ha fortsatt ta det här till en sjunde avgörande match. En minut in i övertiden. Det ska Skellefteå vinna det här. Det här kan ju ta hur lång tid som helst. Men Tomasek, nej, det var inte alls Tomasek. Jo, det var det visst, Tomasek. Nu då, Pudas tar bucken, tappar bucken. Dahlström, Nilsson, Pudas, han är lugn. Möller kommer med fart nu. Ska, jag försöker inte en dribbling, men det går inte hem på Nygren. Nilsson kommer med fart. Han åker till bena backen. Tomasek blir totalt slaktad av Wolfen. Ja, Möller kommer fort. Han är långt byte på Möller, men han kör på. Och det är nära, det är ruskigt när att de är inne som guldet. Pudas, nu då Möller, nu har ni bra tryck. Slagga rätt i kaggen där då. Det är mycket nära, men pucken vill sig inte in. Vinner de teckningen nu så får de det här full tryck. Full pressure, vilket ökar chanserna stort till Skellefteå i alla fall. Men det är klart att de inte vinner pucken då. Jo, men att få tillbaka pucken nu har de fulltryckare. Då blir det... Oj! Det är ruskigt där. Det betyder att alltså Färjestadspelarna blir mycket tröttare nu. Och det syns. Hugg, Olsson, Pudas, de är inne fortsatt. Där är mål. Det är mål. Nu ska vi se. Får vi se någon? Nej. Inget firande överhuvudtaget, som jag trodde. De har fortfarande den buggen. Vad händer? Det är Pudas, nej, vem är det som tar det? Jo, det är Pudas som skjuter. Och Lindberg var det väl som... Lindberg är med styrningen. Den går in i mål. Enda firandet vi får är här Lindbergs. Det här får vi njuta av. Här vinner han Espen Guld alltså. Med Skellefteå äntligen. Ja. Men så där blir det inte. Där bryts matchen alltså. Ja, där har vi det i alla fall. Skellefteå vinner i år igen alltså. De vann på 23 och nu vinner de på NHL 24 också. Siblingar där, Skellefteå och AIK är mästarna poängligan. Vem vinner den i slutspelet då? Det måste vi gå in och kolla. Hela ligan, det är Oskar Möller vinnaren. Jacek kommer in där alltså. 18 poäng då. Nygård 16 poäng, Lindqvist 15, Lindberg. Okej, ja, men där har vi det alltså. Skellefteå vinner i år igen. Vi får väl i alla fall följa upp det här då. De kanske vinner i år. I år kanske är säsongen. De är bra i år. Det kan man inte säga något annat om, men vi får se. Har jag rätt?
Eller har de inte rätt? Det är bara att vänta och se nu i alla fall. Men det är allting för den här videon. Skellefteå är mästarna enligt NHL 24 i alla fall. Vi får se hur det blir på riktigt. Gillar den här videon får ni gärna tumma upp den. Subscribe på min kanal för mer NHL-videos, SHL-videos, lite allt möjligt. Hoppas att ni följer mycket på min kanal. Men det är alltid en video.